Hej allihopa! Och välkomna till vår första video. Ja. I den här videon så hade vi tänkt att baka chokladbollar och svara på era frågor som ni har ställt på våra Instagram. Kan du titta receptet på min mobil? Vi ska bara titta receptet här. Så vi ska göra det och sen svara på era frågor samtidigt. En skål kanske. Ja. Okej. Då ska man... Du kanske ska backa lite så att vi ser. Rör ihop smör och socker. Ska vi börja med. Kan vi börja med en fråga? Ska vi smälta smöret? Nej. Eller jo. Jo. Lite. Det blir lättare. Oj. Jaha, är de giltiga? Vadå? Nej, just det. Jag tog det i screenshot. Hur hinner ni med skolan när det är så mycket i stallet? Alltså... Prioritering, säger jag. Ja, och sen... Vi har inte jättemycket läxor i vår skola, tycker jag. Och sen är det liksom så här... Det är inte så att man kan plugga liksom... Alltså, det blir ju liksom att man får plugga på kvällarna och sånt. Ja, så man är uppe ganska sent. Så man gör det liksom lite varje kväll efter stallet liksom. Då funkar det. Recept. Mocka eller göra här påsar. Jag väljer att mocka. Ja, mocka. Eller jag kan inte ha så mycket annat val. Men förut när jag inte visste att jag är allergisk. Nu lägger jag här påsar. Och då väljer jag fortfarande mocka. Gillar ni att städa? Nej. Nej, det är det värsta som finns. Alltså mitt rum är liksom så här. Alltså det är kläder överallt. Alltså och grejer överallt. Alltså jag orkar inte städa, men ibland gör jag det ändå. Så ja. Oh jävlar, jag tror. Om typ så här 10 minuter behöver jag göra ordning i Angelo. Ja, nu vill jag. Hur många gånger rider ni ut med era hästar i veckan? Alltså vi tränar typ dressyr 2 dagar. Alltså det beror lite på 1, 2, 3 dagar typ. Ja, du i veckan. Jag tränar alltså max 2 Och resten rider vi ut. Och en dag vilar de typ. Men jag brukar hoppa också, det får du inte glömma. Men inte med Elias. Nej, men nu kommer jag göra det med. Ja, men... Så kanske en dressyrträning och en eller två hoppträningar. Och resten rider man ut. Hur blev ni så kända? Alltså jag tycker inte att jag är känd. Jag tycker inte heller att jag är känd. Så jag vet. Känd är typ såhär Charlie D'Amelio. Vem fan är det? Jo, du vet vem det är. Nej. Alltså jag tycker så här. Nej, vi är inte kända så liksom. Tycker inte jag. Kan man inte blanda allt samtidigt? Jo, det är det man gör. Du sa ju blanda ihop socker och smör. Jaha, men blanda ihop det först så här. Ja. Nej då. Och hittar inte er kanal. Förut var det lite så här strul med den. Men vi fixade det. Ja, så att det är fixat nu. Så nu kan man hitta den. Hur mycket havregryn ska det vara? Alltså... Du kan bara göra som vanligt. 4 deciliter. Eller så gör vi bara så här. Att vi tar ett kort och så har vi det i bilden. Är ni allergisk mot något? Japp. Alltså... Ja. Och gräs och björk. Hur mycket socker? En och en halv deciliter. Alltså jag vet inte riktigt om jag är allergisk mot någonting. Men jag tror typ att jag är allergisk mot tomat eller lök. För att när jag äter det så får jag utslag i ansiktet. Vaniljsocker. En tesked. Sminkar ni er lätt när ni ska gå till skolan? Ja, jag sminkar mig typ lite så här med, alltså det beror på. Alltså jag gör inte, förlåt.
Säg, fortsätt. Ja, jag tar typ så här lite puder och typ så här rouge och sånt. Mm. Det är det jag gör. Alltså, jag sminkar mig inte för att jag tycker att det är kul utan smink, utan jag sminkar mig för att jag tycker att det är kul. Och för att jag tycker att jag blir lite extra snygg när jag gör det. Hur gör ni när tävlingar och sånt är inställda? Alltså jag... Träna på. Ja, man bara tränar ännu mer. Så att man kommer ännu starkare till tävlingen. Precis. Drömmästar. Angelo såklart. Och typ Jano. Eller Wise Guy. De tre tror jag var. Alltså jag känner lite så här. Nu låter jag som alla andra. Men det är så här också att det är lite så här svårt att säga också, för att alla hästar rider ju på olika sätt. Och man vet ju liksom inte om man kan rida alla hästar på de sätten. Man kanske rider den bästa hästen i hela världen. Men det ser skit ut för att... Men vem är din drömhäst? Säg bara det. Ja, Ash. Min nya häst då. Han är så fin. Så snäll. Och sen så är det att All In då, han tycker jag om, Peters. Och sen så tycker jag om typ såhär Jano eller något i dressyr. Och Angelo. Angelo, ja. Alltså bara för att han är så himla fin när han rivs. Men vilken är din hoppdrömhäst då, om du skulle hoppa? Min? Ja. Jag vet inte. Oh my god, jag vill verkligen vara med i er kanal. Hur blir man vän med er? Alltså. Ja. Det är bara att skriva på DM. Ja, det är bara att skriva på DM. Och se liksom om... Ja. Så, ja. Men man kan inte bo för långt bort. Nej, inte bo för långt bort. För då blir det liksom så här. Ja. Kan ni göra en HSO och hoppa varandras hästar? Inte högt. Jag tänker inte hoppa någon annan häst än Angelo. Jag hoppar inte ens Angelo. Du kan hoppa Ash. Nej. Jo. I samma fall i dressyren kan vi göra. Nej. Kolla, vi kan göra så här. Att... Holly lånar Ash och jag lånar Angelo och så hoppar vi till 30. Jo, det kan vi göra. Holly 30. Vet du hur högt det är? Nej. Men fast jag hoppar inte ens min egna häst. Jo, det gör jag. Nej, jag ska sluta med det. Du hoppar 90. Ja, men det var farligt. Ja, men i alla fall, kanske. Och förlåt om det är något ljud i bakgrunden, det är vår tvättmaskin. Ja. Emina, vem är din bästa vän? Drömbarn utom er egna. Men den har vi svarat på. Emina, är du fortfarande... Är du och Melissa fortfarande vänner? Alltså herregud vad alla frågar det. Om du och Melissa fortfarande är vänner. Alla frågar. Ska vi bara säga det en gång för alla? Jag är vänner. När hon har fått en ny häst och jag har fått en ny häst. Så vi har inte så mycket tid att träffas eftersom att vi bor långt ifrån varandra. Beskriv era hästar. Okej, ska jag börja med Angelo. Känslig. Het. Jobbig. En riktig sur häst. Nej, men nu tar jag allt dåligt bara. Vad finns det för bra egentligen? Kan du ta fram en tallrik? Ja. Och sen så... Ja. Och sen att han verkligen ställer upp när man gör någonting. Och det är jätteskönt att han alltid ställer upp liksom. När man alltså nästan alltid. Ja. Om jag ska beskriva Ash då. Nu har jag ridit han några gånger. En gång va? Eller två. Två. Och det jag har känt nu är att han är känslig. Man ska inte ha för mycket ben på honom. Så han är känslig. Snäll. Söt.
hoppar fint och bra. Ja, det dåliga är att han är lite så här bufflig och att han typ så här who cares typ. Mm. Att han inte bryr sig om vad andra tycker utan att han bara går på eller så. Ja, och sen att han inte tycker om att stå stilla. Ja. Vad är era mål inom ridningen slash slutmål typ SM eller så? Alltså om man tänker med Angelo så är det ju SM. Att det ska gå bra liksom. Och sen övrigt så är det ju typ såhär att jag ska åka på de större tävlingarna och sånt. Ja. Så. Mina mål är att med Ash då, så vill jag ta mig upp till medelsvår. Eftersom att han bara är 9 år. Han har gått till ett... Kan du inte komma in i det? Han har ju kommit till lätt A med sin ägare. Mm. Som han hade förut. Och om ni undrar nu så är det inte jag så här kort egentligen utan ja. Nu står jag upp liksom. Men vi har kameran. Det går inte att ta någonting och ställa upp den så man kan stå rakt. Ja, precis. Man får lösa det med någon. Ja. Men inte så kända. Så, det där blir jättebra. Men du måste göra den rakare. Nu är den ju så här. Så. Så. Här rullar vi bollarna. Är ni i stallet varje dag? Ja, det är vi. Och om vi av någon anledning typ skulle vara sjuka och så. Då fixar den andra stallet åt den. Mm. Era mammor verkar vara bäst i världen. Hur mycket skämmer de bort er? Ja, alltså de är verkligen bäst i hela världen. Är de. Nej, men de stöttar alltid en och de är så snälla. Men de är ändå hårda, så det är bra. Alltså, det enda kravet mamma har på mig är att jag ska hålla ordning på mitt rum. Liksom hålla koll på hästarna. Alltså liksom sköta hästarna och sköta skolan. Mm. Och sen så får jag göra i princip vad jag vill. Åka till kompisar när jag vill och så. Hur ofta är ni? Vi är varje dag. Ja, men nu låter det som att vi typ har ett snöre mellan och inte kan försvinna från varandra. Men vi går ju fortfarande, vi går i samma klass. Ja, vi går i samma klass och står i samma stall. Så, att, det blir så att om inte någon är i skolan så träffas man ju ändå när man kommer till stallet. Mm. Så att det är väl om någon är sjuk man inte träffas. Ja, men då brukar man ju ändå hålla lite avstånd och liksom bara säga hej. Ja, precis. Hur mår ni och hästarna? Jag mår jättebra. Jag mår också jättebra. Och hästarna mår nog också jättebra, tror jag. Ja, jag hoppas det. Kan du ta fram så här pärlsocker? Mm. Alltså, ni får skriva så här på våra Insta DMs och i kommentarerna och så. Vad ni vill att vi ska göra för videos. Och om ni har så här videos idéer och så. För att vi hade typ tänkt på att göra lite så här vloggar. Ganska mycket vloggar. Mm. Så här kanske veckovloggar. Att vi gör liksom några klipp varje dag. Och sen typ så här... Alltså vi vill typ inte göra så här för mycket challenge eftersom att så många gör det. Mm. Men alltså typ så här mest vlogga kommer det vara. Mm. Alltså vi har ju ganska roligt liv om vi säger. Ja, lite så här. Alltså det vi kommer ju inte ha någon så här måndagar och typ så söndagar kommer det videos. Nej. Så kommer det inte vara. För att vi kommer liksom göra videos när vi känner att vi har tid och liksom ja. Och när vi ska göra något roligt.